Valla Torg är ett e-projekt där vi har renoverat 333 lägenheter. Där vi har bytt ut alla tappvattenrör, värmerör och alla radiatorer och sanitetsprodukter i lägenheten. Vi har ju använt Geberits Meplas rörsystem och det har ju funkat till alla typer. Det har funkat till vatten, det har funkat till värme. Daniel Nilsson heter jag. Jag är projektledare på Rörfixen i Stockholm. Milos Savic heter jag. Jag jobbar på Rörfixen i Stockholm och jag är både lagbas och montör. Geberit erbjuder den här helhetslösningen och man erbjuder projektering och man tar fram dimensioner på rör och allting. Sen från en montörs sida så tycker jag att det är ett lätt material att jobba med. Det är en enkel produkt att jobba med och det funkar till alla medier och det har hjälpt oss nå otroligt. Fredrik har ju kommit ut till oss på plats och visat hur verktygen funkar, hur rören och delarna funkar. Ja, vi har fått en bättre arbetsmiljö hos killarna. Vi har mindre slitage på kropparna så det är mycket lättare rör. Vi har minimerat spillet, alltså rören går att använda till alla typer av system. Och vi har minskat inköpspriserna med ungefär 20%. Det har varit otroligt smidigt att vi har fått en helhetslösning på allting. Geberit har ju det mesta. Där har ju Geberit haft allting som vi behöver till det här projektet. Största fördelen har ju varit den personliga kontakten. Och det ger ju mig som projektledare en enorm trygghet.